Vi står för ett starkare land med rötter i svensk tradition. Kristna värderingar hand i hand bygger vår framtidsvision. Hej och välkomna till SvebTV Livsstil. Anita Båth heter jag och jag sitter här med Karl Hedin. Välkommen. Tack för det. Vi ska prata lite grann om jakt idag. Och Karl Hedin, du har ju jagat i många år då, vad jag har förstått. I stort sett sedan jag var kanske 8-9 år. Ja. Mm. Så du... Men med bussar då sedan jag var 18. Jaha, ja, jo, men det är klart. Men du är ju uppvuxen ute på landsbygden och har fått lära dig det av din familj, eller? Ja, min far då. Mm. Gick med honom i skogen. Han var inte speciellt intresserad av jakt, men av skog. Mm. Så varje sommar, när det var sommar då gick vi i skogen och taxerade skog, så jag fick lära mig den vägen. Mm. Och sen hade vi en representationsjakt och då kom det ner på älg då. Då kom det ner en jägare från Norrland, Bengt Sangren hette han. Så jag gick med honom och hans jämthundar som han hade. Mm. Så han, ska vi säga, införlivade mig i jaktens hemligheter. Ja. Mm. Men du, vad tycker du är det bästa med jakt? Vad är det som du har fastnat för, om man säger så? Ja. Jag brukar dela upp hela, vad man får kalla det, komplexet. Mm. Det finns ju så många olika jakter, vet du. Mm. Den andra, ena är helt annorlunda än den andra, va? Mm. Och så finns det olika upplevelser, olika typer av, ska vi säga, känslor som gör det trevligt, om jag säger så. Va? Om du tar olika typer av jakter, va? Så älgjakt med lös hund. Mm. Det brukar jag säga, det är formel 1. Det är knepigt och det innehåller så många olika grejer. Va? Mm. Och det, sen kan du säga det att jaha, sen har du jakt med drivande hund. Då kan du jaga hare, rådjur. Huvudsakligen är det där, va? Räv. Och sen har du vakjakt på råbock i maj, där du alltså inte får använda hund, utan du bara sitter och väntar och hoppas. På pass? Ja, du letar reda på ditt pass i förväg och så sitter du där och väntar. Ja. Du jagar räv på nätterna. Mm. Då sitter du där och väntar på att räven ska komma i månljuset. Och vildsvin har ju blivit. Vildsvin också, vakjakt väldigt mycket. Mm. Och sen har du fågeljakt. Ja. Också med stående hund, du jagar ripa, tjäder, orre. Och du har ju även skällande hund, typ av spetsar som skäller på fåglarna när de sitter i topp. Mm. Och så har du det här med man stöter upp då fåglar, änder, framförallt är det väl man pratar om dem. Ja, just det. Så det är väldigt olika typer av jakt. Va? Om man sen ser... Vad upplever man? Ja, du upplever spänning i alla de här. Mm. Och spänningen kan ju vara mångfacetterad, men alltid så är det spännande. Det är en anspänning i varje fall när du ska skjuta. Ja, verkligen. Fixar jag det här eller inte? Va? Mm. Då stiger pulsen. Ja. Mm. Oavsett vilken jakttyp du har. Va? Ja, man vill ju inte skjuta fel så att djuret blir skadat försvinner iväg. Precis. Utan man vill ju verkligen att man ska lyckas med skottet också. Ja, och när du pratar om löshundsjakt med drivande eller ställande, då är du ju själv ute i allmänhet. Mm. I varje fall i älgjakt som hundförare. Mm. Då får du ju en naturupplevelse. Du går igenom, och är man samtidigt skogsägare så går man i skogen och titta på skogen. Va? Mm. Ja, men titta, här har planteringarna gått bra. Mm. Här måste vi göra si och så med. Samtidigt som du då försöker förstå vad hunden är. Va? Och det är en annan
del i upplevelsen, det är ju samspelet med en hund. Va? Mm. Det gör det ju så mycket intressantare, tycker jag i varje fall. Va? Det där upplever du ju aldrig när du bara står och skjuter, va? Som du gör i vissa typer av jakter. Va? Mm. Drevjakter med folkdrev och så vidare. Ja, just det. Då är det mera skytte, spänningen i att klara av och skjuta. Va? Mm. Men annars så är det ju att gå och fundera på, jaha, var är hunden nu någonstans? Nu är han där. Där ska det nog kunna finnas älg. Va? Man kan kartan och skogen i skallen. Va? Man måste så hålla sig skärpt i sinnena. Alltså verkligen ha erfarenhet men ändå känna av och se och ja, kunna läsa av. Ju mer du kan där, ju mer skjuter du, kan man säga. Ja. Mm. Så är det, vet du. Så att det blir ju många olika grejer som man upplever. Va? Mm. Och sen är det ju en form av överlistande av djuret. Va? Mm. Det är också ett litet, då lägger man nästan, då spelar man nästan. Ja. Va? Mm. Så, därför jag är så fokuserad på älgjakt med löshund. Då. Det är för att det innehåller alla de här grejerna. Mm. Och så blir man ju, hundarna blir ju en familjemedlem. Va? Just det. Hur många hundar har du? Ja, nu har jag bara två, men jag hade sex ett tag. Oj. Ja. Men då jagar jag mycket mer. Då. Men man kan ju jaga utan att ha hund. Ja, men som jag säger, du kan ju ha vakjakt. Ja, precis. Ja, då behöver du bara ha en hund för eftersök. Ja. Men den behöver ju inte ha med dig. Va? Nej, precis. Och du kan ju ha, man har de drevjakterna som finns på många gods. Mm. Då gör du ju inga annat än skjuter dem, så här så. Du blir utplacerad. Vad har du för ras på dina hundar? Jämthundar är det i huvudsak. Jag har haft gråhundar och jag har haft drevrar också. Men nu är det två jämta kvar i hundgården. Mm. Mm. Hundarna måste ju tycka att det här är roligt också. Ja, de älskar det. Så ja, när jag kommer ut på morgon och åker till jobbet, då lyfter de knappt på huvudet. Nej. Kommer jag ut i jaktkläder, då blir de väldigt så här. Va? Ja. Ja. Så de ser ju det där och de har lärt sig det där. Har jag varit ute och jagat en dag så kommer hem den här äldsta hunden, då går han inte in i hundkojan. Då ligger han och väntar på att kanske nästa dag. Mm. Så de är, det blir en familjemedlem. Ja, jo, men de, det är klart. De hundarna begriper mer än vad vi tror. Mm. Det är min erfarenhet i alla fall. Men du är ju skogsägare och så. Det är ju också viktigt för, jag menar, jägarna vårdar ju också skogen mycket. Att, genom att man håller efter. Man kan inte ha hur mycket vilt som helst innan det gör åverkan, att det finns ju vissa saker att man måste ta hänsyn till. Vad tänker du om det? Jo, jag tycker så här att man ska som jägare, som markägare, eller som jägare kan man säga, ska man balansera mellan två intresseområden kan man säga. Mm. Dels ska man se till så att jägarna får en intressant jakt. Mm. Det vill säga att det ska finnas lagom med vilt så att de tycker att det är lönt att gå ut i skogen, om jag säger så. Ja, det får inte vara för lite. Ja, nej. Och du har ju även bönderna då som får skador på sina grödor. Va? Mm. Det är ju den andra sidan av saken. Skogsägare, älgen betar tall på vintern och vildsvinen och går och bökar och hjortarna i grödorna och så vidare. Därför har man en balansansvar kan man säga. Mm. Vilket kräver, och det är väl en point, att du är med och förstår hur viltstammarna ser ut. Va? Om du ska balansera det. Vi har ju provat med många olika jaktsystem genom åren. Och man kan säga att alla har misslyckats utom ett, skulle jag vilja säga. Okay. Och det hänger samman med att man tillåter jägarna att sköta viltbeståndet.
För då, det är de som vet hur det är. Mm. Det går så fort i om en älgstam bär iväg som den gjorde då på 80-talet. Ja. Så hade man ju ingen aning. Därför att man satt centralt och bestämde hur mycket man skulle skjuta. Och de vet ju inte hur det ser ut naturligtvis i Stockholm. Nej, det är väl... Och nu är vi på väg lite grann till samma sak igen. Ja. Nej, och något som jag har reflekterat över. Jag bor ju vanligt i villaområde här i Stockholm. Att det har ju ökat. Alltså rådjuren är ju överallt. Och vi hade faktiskt en älg i en villaträdgård här om året. Så att det känns som att det har ökat väldigt mycket. Och i synnerhet vildsvinen kan ju förstöra jättemycket i trädgårdar och, mm. och så. Jag vet inte vad du säger om det. Alltså det är bara saker som jag har märkt rent i ett tättbebyggt område. Väldigt olika på olika områden. Därför måste man ju ha då en adaptiv förvaltning som man säger. Va? Ja. Att du måste förvalta det som faktiskt står där och nu. Det går inte att säga det att i Västmanland ska vi skjuta så här många. Nej. Därför det är så väldigt olika. Va? Och skjuter du inte djuren så då reproducerar de sig. Finns det ingen som håller ner i stammen då blir de ju bara fler. Va? Mm. Normalt sett så balanserar det ju mellan rovdjur och klövvilt kan man säga. Mm. Så, och då får man väl kalla människan för ett rovdjur då. Jo, det kan man väl säga. Ja, så vi balanserar ju till exempel älgstammen. Det är ju jägaren, det är bössan som hanterar vilken älgstam vi ska ha och vilka skador vi i så fall ska tolerera dem. Mm. Men har älgstammen... Har den blivit väldigt stor nu på senare år? Eller hur? Den har ju minskat. Den har minskat. Om du ser det nationellt. Va? Ja. Från 80-talet så har den ju egentligen minskat hela tiden. Mm. Så att nu är den kanske hälften av vad den var då. Mm. Men den är fortfarande väldigt stark på vissa håll och på andra håll är den väldigt svag. Mm. Man har skjutit för mycket på vissa håll egentligen. Mm. Av lite olika skäl kan man säga. På de marker som jag jagar och kontrollerar tillsammans med några andra jaktlag då, där har vi generellt sett, tycker jag, lyckats jättebra med att balansera det. Vi har inga älgskador och vi har en trevlig jakt. Nej. Eller hade. Nu har igen centralmyndigheter börjat tycka att de vet bäst. Det gör de inte, men Nej. De tycker det. Och då lägger de sig i och då bär det iväg åt något håll fel, skulle jag vilja säga. Men det här med centraliseringen är ett problem kan man säga då? Att i Stockholm ska man sitta och bestämma hur det ska se ut. Centralisering är ett problem överallt, inte bara i jakten, överallt. Därför att det fjärmar beslutet ifrån verkligheten. Mm. Om du inte ser verkligheten kan du inte fatta något vettiga beslut. Nej, precis. Det är så är det. Det är så i företagandet också. Mm. Jag försöker ju hela tiden att få en decentraliserad organisation, va? Så mycket som möjligt. Mm. Ja, precis. När man är ute och jagar, då, vad är det viktigaste att tänka på? Beroende på vilken jakt du ska på då. Ja. Men ta älgjakten då. Ja, vi tar älgjakten. Ja. Då, om man tar det från början, man kommer dit med bil. Ja. Och älgar, rovdjur, alla djur hör jättebra. Mm. Så när du kör in på marken med din bil, då står alla med öronen så här och lyssnar. Va? Vet att nu kommer en bil. Och är det så att normalt sett är ingen bil där, då är de vaksamma på en gång. Va? Mm. Så det gäller att ta sig in där. Helst så ska man lugna ner sig. Kör in, stanna, gå inte ur bilen på 20 minuter. Mm. Mm. Efter 20 minuter, om de inte hör någonting, då lugnar de ner sig. Mm. Och sen slå för guds skull inte i bilden. Nej. Tjong! Då är det kört. Nej, det är inte kört, men det innebär att nu är de på tårna. Va? Ja. Någonting är i görningen. Så det är väl det första. Mm. Sen beror det på vad du har för hund då. Hur de funkar. Alla hundar jag har haft funkar olika kan man säga. Mm.
och framförallt vilken typ av sök de har. Va? Mm. Så helst vill man ju gå så lite som möjligt utan låta hunden söka igenom området så att djuren är så ostörda som möjligt. Va? Då brukar det bli den bästa jakten, både drivande eller ställande hundar. Mm. Sen då gäller det ju att försöka ha kartan i huvudet. Fatta att nu fick hund tag på djuren där. Mm. Då ser det ut så där. Då har du det där berget där. Va? Och sen kommer den sjön där. Va? Då går jag och ställer mig här. Men vad, när en hund har hittat, eller liksom, vad, hur vet du att hunden har gjort det? Alltså, den kan ju inte skälla då, eller hur funkar det? Ja, det är drivande hund, då skäller de. De skäller de. Ja, men blind. Är det ställande hund, ja, då skäller de om älgen står still, va? Ja. Eller går sakta, om, ja, de har kontroll på det. Ja. I annat fall, ofta så blir det något skall i upptaget. Mm. Mm. Eller också så går det fort. Va? Nu, idag har vi ju, som man kan ju se elektroniskt, vad hund rör sig. Mm. Just det, fort, det måste ju vara otroligt. Och hur fort det går, va? Ja. Alltså får de tag på en älg så går det i allmänhet kanske 20-25 km i timmen. Det går jättefort. Mm. Och då hinner de med älgen. Då kan de köra så fort. Men så fort som de tappar syn från älgen, då måste de ner och känna, och då blir de efter. Va? Mm. Och då kan ju... Ja, älgen springer ju då. Han är ju upptäckt, rädd. Mm. Ibland är han inte rädd. Och då står han still och då skäller hunden. Det är väldigt mycket beroende på hur hunden är, hur den uppför sig när den kommer till älg. Det kan man inte lära dem. Nej. De har det där på något vis. En del hundar är ju liksom till halvskraja. Och då blir inte älgen så rädd heller. Va? Nej, precis. Och en del hundar attackerar så hårt så att älgen kommer inte undan. Och då stannar han och gör front mot hunden, och så kan hunden då börja flytta sig lite grann, och så rätt vad det är så blir det ett ståndskall, som man säger. Va? Mm. Drivande hundar, vet du, om djuren har kontroll på hunden, det vill säga du har en drivande hund som skäller tätt och går ganska långsamt, ja, då går rådjuren till exempel, då går de ganska, de buktar, som man säger, de går i en cirkel, va? Ganska försiktigt och lugnt. Och då blir det jättespännande för de som är inne i det där området, kan man säga. Harjakt, som är väl pensionärens jakt. Okej. Därför att du går ut ensam. Du behöver inte släpa hem en älg. Nej, precis. Det är svårt att vara ensam med en älg. Men många som är intresserade av jakt, va, de skaffar någon form av stövare, som det oftast är. Och går ut på morgonen och så låter de hunden leta. Sätter sig på ryggsäckarna och gör en eld. Och så får hunden upp då går det sina bukter, och så tappar de bort haren för han gör konster och sådär. En duktig hund, han hittar dem igen. Va? Mm. Och då kan de vara ute på morgon ensam. 3-4 timmar så går de hem. Mm. Och det kanske de gör varenda dag. Vet. Ja. Mm. Men inte nu när vargen finns. Då är det många som lägger av med det. Likaväl som jag som har älghundar, va? Det är alltid ett orosmoment, det ligger och mal i skallen. Ja. Ja, jag hörde nu att också vargen har ju kommit ganska långt ner i Sverige också. Det är inte bara delar, utan den finns lite över. Människor i södra Sverige ska nu få nytta och glädjen av att se den biologiska mångfalden i ögat. Ja, precis. Nu får du alla njuta av detta. Nej, det är ju problem naturligtvis överallt där den uppenbaras. Ja, precis. Vad jag tänkte på också, alltså, vi har ju jagat hur länge som helst i Sverige, och det är också många som kanske har intresserat sig för jakt för att men vi får ju veta att vi ska kunna ta hand om oss själva och sådär. Det är ett bra sätt att kunna bli lite mer självförsörjande också. Plus att vilt är ju väldigt bra mat. Mm. Alltså, det är ju väldigt hälsosamt och
och så. Hur, vad tänker du om det? Äter du mycket vilt också? Eller ja, tröttnar man på det? Gärna. Nej, jag tröttnar aldrig på det. Jag äter det hela livet. Va? Men det är också en annan del av jakten. Mm. Det är ju kamratskapen. När du jagar älg så gör du ju det. Idag jagar man ju inte ensam beroende på vargen. Nej. Utan som jag sa, när du rullar in med bilarna, då står det inte bara älgarna och lyssnar, det gör även vargarna. Va? Mm. Så märker de att det är folk lite här och där, då tror jag de blir benägna att fly mer än att attackera hunden. Va? Mm. Så därför, som jag gjorde förut, jagar ju mycket älg ensam. Mm. Vilket är att bli långt tillbaka till bilen och det är där bök att ta fram en älg ensam. Ja, Men det hade sin trevnad och däremot så var det ju lättare då att få älgen att stå där för att det var bara en bil. Mm. Och man själv kunde kontrollera det där så att de inte var så störda helt enkelt. Men sen då, när du, nu jagar man ju kanske med 10-15 man när vi jagar älg då. Och då är det ju jaktlag som är lika i princip år från år. Va? Man avgår med döden, brukar jag säga. Ja, precis. Ja. Så är det. Det och då blir det ju ett kamratskap som blir väldigt, väldigt tajt. Va? Mm. Det är mycket och, gemenskap. Och ja, och relativt samarbete. Många gånger blir det mycket bök, om jag säger så. Va? Få fram en älg och maskin gick sönder och det vart mörkt. Ja. Ju mer besvärligheter som man reder ut ju mer svetsar det samman. Mm. Och sen är det slakten då. Mm. Vi tar ju reda på djuren själva. Då. Ja, för man kan ju också lämna in till slakteri om man... Ja, det kan du, det kan du göra och vissa, det går också att sälja dem iväg egentligen. Mm. Någon kommer att hämta dem. Men det är också en grej att tillsammans i slakteriet ta reda på ett djur. Då. Mm. Många har ju byggt slakterier. Mm. Och så får de hänga där och så delas det upp då i, inom jaktlaget. Mm. Ibland och när det är jaktlag som betalar för att jaga. Då, då delar man ju även på bytet kan man säga. Och ibland bor man ju på marken ihop. En vecka kanske eller några dagar. Ja. Mm. Och så har man gjort det då i 40 år så blir det ju ett sammansvetsat gäng. Vet. Ja men verkligen. Ja. Nej, men det är väl lite det som kan vara att man måste hitta ett jaktlag. Alltså om man är helt grön. Ja. Då är väl det som är den första utmaningen. Ja, jag tror att de flesta kommer ju in i jaktlag beroende på man tar med grabben eller som säger du jag har, han vill gärna komma in. Så att det är ju inte annonsvägen. Nej, det blir lite mer organiskt kanske. Ja, att man... ja så är det. Va? Mm. Sen är nog, med tanke på att många är så intresserade av jakt och jägarna tycker det är så kul varje år så blir det ju för gubbigt. Men har det inte kommit in lite mer kvinnor i... Ja, jo, det har det. Men jag menar, man blir, det blir, jaktlagarna blir äldre och äldre. Jo. Oavsett kön. Då, va? Mm. Men det är, visst är det med lite kvinnor. Men jag kan inte säga att det är så mycket. Nej, det finns. Men har du, upplever du att det finns ett ökat intresse för jakt i Sverige på senare år? Eller är det... Det är nog ett ökat intresse bland kvinnor. Mm. Det tror jag, för det fanns ju nästan inte förut. Nej. Men nej, jag tror inte det är ett ökande intresse. Nej. Många ungdomar är inte... de kanske är intresserade av att vara ute och vaka på råbock någon kväll eller sådär. Va? Men det där gemensamhetsgrejen... Mm. Nej, jag tror att det fortsätter att bli äldre och äldre inom jaktlagarna. Mm. Och hur ska vi göra då för att få fler unga om det inte... Det har ju att göra med urbaniseringen också. Ja, jo, det är klart. Mm. Så att de som kommer in är ju ofta barnen till de som jagar och som jobbar i skogen och själv börjar de i skogen och det, då blir det så helt naturligt. Va? Ja, precis. Men
Bor du på, inne i storstan så är det ju inte alls samma grej. Va? Nej, det är klart. Det är inte bara, ja, det finns så mycket andra nöjen, ja, i storstan, va, som man kan ägna tiden åt. Va? Men bor du på, i glesbygden så är det inte så mycket mer än, nej, jakt och fiske. Ja, det är jakt och fiske. Och, ja, naturupplevelse och, överhuvudtaget. Ja. Skidåkning eller, ja, mm, jo, precis, ja. Men det, sen är det inte så mycket mer, vet. Nej. Därför är jakten oerhört viktig, mm, för att få kvar människorna. Alltså. Det är ju fortfarande en utarmning i glesbygden, va? Och då blir det en utarmning i industrins rekryteringsbas också. Just det. Men tror du att vi kan vända på den här utvecklingen? Att för det har ju nästan blivit så att Sverige har dött av, det finns många orter som är nästan övergivna och så. Men många har ju ändå en längtan till naturen och skulle gärna vilja bo i glesbygd. Men det är för dålig, alltså, samhällsservice och sådär. Kan man vända den här utvecklingen? För jag tror att många skulle nog ändå vilja bo. Ja. Eller är det ofrånkomligt att... Jag tror nog att alltså det är ju jobben. Ja, det är jobben. Det måste finnas jobb. Ja, precis. Då kan man nog säga det att ja, och det har jag upplevt inom industrin. Mm. Man får acceptera att det blir en form av pendling. Mm. Så att kommunikationsmöjligheterna, mm, där du kan bo i storstaden. För det är ju inte bara han. Det är ju bägge två som ska hitta sin plats, som jag säger. Just det. Mm. Mm. Och då kanske inte hon är intresserad av jakt. Nej. Men man kan ju bo i Västerås och jobba i Fagersta eller, mm, om man säger, i de trakterna. Och många gör ju det. Mm. Så det är väl det ena, kommunikationsmöjligheterna. Vilket man kan göra någonting åt, men man kan inte säga att man gör det. Nej. Nej. Det ska vara så trevligt som möjligt då. Mm. Ta bort vargen, för den är, mm, inte trevlig. Nej. Men hur mycket varg finns det i Sverige nu? Ja, du vet, det är ju, de ställer ju inte upp sig på rad och blir räknade. Nej, de är inte så samarbetsvilliga. Nej, kan man inte säga. Men man försöker ju via länsstyrelsens viltvårdare räkna, mm, dem på vintern, mm, huvudsakligen. Och så tar man DNA och försöker bilda sig en uppfattning som är halv säker, om man, mm, säger så. Mm. Det, om man ska prata i statistiska termer, så är det ett ganska stort konferensintervall. Mm. Alltså de varierar mellan det och det, ungefär, mm, vad man kan säga. Va? Så, men 400, mellan 400-500 tror jag det. Mm. I Mellansverige huvudsakligen. Ja. Vi har haft dem, jag har varg på alla mina marker. Mm. Det finns inte ett ställe jag kan säga att här kan jag släppa hund, här finns det ingen varg. Mm. Mm. Så är det, och så är det ju på många ställen i Mellansverige. Mm. Så många slutar jaga här, de åker upp till norr. Ofta har jägare och sånt vill inte släppa hund här. Men i norra Sverige så är det alltså mindre varg, eller? Ja, renbetesland finns det ju ingen. Nähä. Det skjuter man dem. Jaha. Mm. Så där skjuter man dem? Mm. Hur kommer det sig? Ja, man... Är det för renarna eller för samerna? Ska. Ja, för samerna har ju fått en väldigt framskjuten position, kan man ju säga. Ja, kan man säga. Ja. Mm. Okej, vad intressant. Ja, det visste jag faktiskt inte. För och det gör länsstyrelsen. Jaha. Kommer in varje in i renbetesland och går, mm, länsstyrelsen upp och skjuter dem från en helikopter. Jaha, okej. Okay. Mm. Wow. Ja, det var ju intressant att höra. Ja, det är olika på, ja, folk och folk, ja, kan man säga. Ja. Ja, jag tänkte
Jag har ju tagit jägarexamen och jag vet att det är många som ändå intresserar sig för jag. Och jag tyckte det var så otroligt spännande att läsa. Man får ju lära sig väldigt mycket om naturen och olika fågelarter och sådär. Så jag tror ju att, och när jag tog jägarexamen så var det ju väldigt många, alltså yngre. Så det var därför jag trodde att men nu har vi en stor tillväxt här av unga jägare som börjar intressera sig. Men och det har blivit mer och mer populärt. Det är lite poppis, vet du. Ja, men det kanske är så. Det är inte samma sak som att bli riktigt jaktbiten. Nej, precis. Men jag tror att det är en stor del att man har kanske ingen ett jakt, alltså man har ingen egen skog eller så. Att det där är en stor tröskel. Ja. Hur ska man komma ut och vad kan du ge för tips för dem som står i begrepp och vill komma ut och börja jaga? Och vad ska man göra om man har tagit jägarexamen och liksom startklar på det sättet? Hur ska man göra för att, vad ska man vända sig för att få någon kontakt? Eller ska man gå med och bara prova? Gå med i något jaktlag? Eller vad ska man göra? Man lär ju ta kontakt med något jaktlag då. Ja, vad hittar man dem då? Du hittar säkert i släkten någonstans där någon har kontakt med någon jägare, skulle jag tro. Och då är det nog goda möjligheter att man, för jag tänker så också, att måste föryngra på något vis. Ja, precis. Det är inte så enkelt. Det är rätt mycket jobb med att sköta en jakt också. Ja, för det tar ju tid. Alltså, det måste vara jättebra för de som är intresserade ändå gå med kanske och bara lära sig också innan man kanske börjar skjuta och så att man ja, men så är det, va? Men de måste vara beredda på att då får de jobba lite grann. Ja, precis. Och det är många som inte gillar det. Va? De vill bara skjuta. Precis. Men så att, och det är ju det. Va? Utan om du tänker efter så är det ju oerhört mycket jobb som görs inom jaktlagarna. Ja. Man spikar torn, man gör pass, vet du, det är jättemånga pass. Man snitslar och man röjer passerna. Vi bygger slakterier, vi gör rastplatser som vi kan elda när vi sitter och elda och lägga upp nästa såt, om man säger så. Ja, precis. Ja. Vi har maskiner för att ta fram älgarna. Och så, inte minst ta fram hundarna. Va? De ska ju tränas hela året. Ja, för det tänkte jag också. Det är inte så bara att man köper en hund och så kan den allt det där, utan du måste ju lära hunden. Du ska lära den. Och det tar ju också tid. Du ska träna den. Va? Så att jag cyklar eller får hjälp. Då. Vi cyklar ju med hundarna 3 gånger i veckan i alla fall. 1 mil varje gång. För att hålla igång kroppen och muskulaturen över tills jakten kommer. Du kan inte liksom ha en otränad hund och släppa den, han funkar. Nej, som har legat framför brasan. Det är ju lite som att träna. Alltså, sen själv också måste man ju ha en viss uthållighet. Dels för att vandra omkring men också tålamod. För det är ju inte så att det bara man går ut i skogen och så kommer en älg och så skjuter man och så är det klart. Utan det är, du måste ju vara lite klurig och ha tålamod. Det viktigaste är nog ofta att man ser till att man inte märks. Ja. Man är tyst. Och vara tyst, ja. Sitter man på pass tillsammans, rör det inte. Nej, bara det och vara tyst. Ja, och ja, det, det kräver sin man eller kvinna. Ja, verkligen. Det kanske är det vi behöver. Och måste vara, man har en lugn stund för sig själv och också, medan man väntar på. Ja, men det är absolut. Du får din tid att tänka. Ja, nej, men är det någonting du vill tillägga när det gäller jakt som du tycker att vi inte har tagit upp? Nej, jag har tagit upp det, men jag vill liksom poängtera. Alltså vargens närvaro förstör jakten väldigt mycket. Ja. Mycket mer än vad allmänheten. För mig har den skapat en helt ny upplevelse. Ja. Obehaglig, kan man säga. Och när du var ung, då var det inte ett då lika stort problem. Varje, du, nej. Nej, och det var ju väldigt intressant det här med att i norra Sverige så där är det en helt annan femma då, i ren. Ren beteslan. Så där, å andra sidan, där har de björn.
ja, som påverkar älgstammarna. De tar ju rätt mycket kalvar till björnarna. Mm, just det. Mm. Mycket mer än vad man trodde innan man började märka björnar och se och gå och spåra vad de gjorde. Va? Så det påverkar ju älgstammen. Mm. Men det är ju inte så att björnarna dödar hundar. Va? Det är ju där som skillnaden blir. Ja, så vargen dödar hundarna. Ja, och så äter de ju inte lika mycket älg som vargen. Va? Nej. Ett vargpar, enligt forskarna, tar ju 120 vargar älgar per år. Oj. Mm. Och en älg är ju stor. Så att, ja. Men du, jag tänkte på järven då. Mm. Vad tänker du om den? Hur är det med järv och så? Är de det är problem? Det är fantastiskt skickliga rovdjur det också. Ja. Fast de är ju, vi har dem ju. De dyker ju upp ner hos oss. Men de tar ju inga älg kan man säga. Men de går ju på rådjur naturligtvis. Mm. I våra trakter. Men annars är det ju ren. Ren som är, för samerna är det ett stort problem. Mm. Mm. Och så har vi ju lodjur också. Som reglerar rådjurstammen. Mm. Väldigt tydligt. Mm. Som också får växa till hur i princip fri tillväxt verkar det som. Rådjuren? Lodjuren. Lodjuren. Mm. Ja, för de har ju ökat. De har ökat, va? Ja. Och vi hade ju en period när den största predatoren på rådjur är ju räven. Mm-hmm. Mm. Och det finns mycket räv. Ja. Mm. Och räven tar ju huvudsakligen kiden. Mm. Lodjuren tar de vuxna sen på vintern. Då. Mm-hmm. Så de där två samverkar så att man håller ner lodjurstammen. Eller rådjurstammen. Annars hade vi ju, när vi hade rävskabb. Mm. Då minskar ju rävstammen ganska radikalt. Va? Mm. Och då steg ju rådjurstammen på en gång. Så det verkar ihop naturligtvis. Ja, men det verkar ju ändå som rådjur och räv är väldigt mycket tättbebyggda områden. Mycket mer nu än kanske för 30 år sedan. Ja, det finns ju mycket mer också. Ja, vi har ju varje dag. Det går knappt att ha en blomma ute. De blir ju liksom tamar. ja, i princip. Men får du in ett lodjur, då är de borta. Ja, men det kanske man inte vill ha i villa. Nej, det kan komma hit. Ja. Man vill inte ha varg heller. Där. Nej, precis. Så det är en hel del utmaningar med det här, helt klart. Mm. Ja, men du, det var jättespännande att få prata om med dig om jakt. Och kanske att vi kan inspirera lite fler och intressera sig för det här och lära sig. Och det är mycket runt omkring har jag förstått. Mycket så det är inte omkring. Bara gå ut i skogen och skjuta, utan det är mycket kunskap, mycket erfarenhet. Mycket jobb. Mycket jobb, tålamod, men det är värt det. Det är värt det. Ja. Mm. Tack ska du ha. Tack själv. Hej. Hej. Du bidrar enklast genom Swish. Eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande.